Ja, nu är vi hemma hos Lars och Eva Myrberg. Jag sitter och pratar med Lars här om det fantastiska som Gud har gjort i hans liv. Så välkomna hit för att lyssna till detta vittnesbörd. Ja, Lars, du har ju en väldigt dramatisk frälsningsupplevelse som jag skulle vilja att du berättade hur det gick till. När du, din bakgrund och hur du blev frälst. Ja. Kan du nämna lite kort om det? Ja, det vill jag gärna göra. Till skillnad från många som fick en dålig livsstil då, så småningom, så hade jag en bra uppväxt. Okay. Min mamma och pappa var ju troende. Frälsis först, så jag lärde mig till och med spela B-kornett och gick de här flanellograferna med Daniel i Lejongropen och sånt här. Det var jag intresserad av. Så jag var bland mina bättre betyg då var kristendomen. Men det gick väl hyfsat i skolan och så här. Och mamma och pappa trygga, gifta med varann. Och tyvärr inga syskon. Jag växte ju upp i krigsslutet. Jag föddes 46 då, så precis när kriget har tagit slut. Så ofta hade de bara något barn då, bodde i ett sånt här hus där det fanns en 4-5 familjer som hade bara ett varsitt barn. Och de växte upp med en lugn och fin mot nu, går inte att jämföra. Jag gick sen i sönderskola. Men kom du ut i sämre miljöer då? Ja, det blev ju... Det dramatiska var ju när mamma dog då. Väldigt plötsligt. Jag förstod inte riktigt vad som hände. Ambulansen kom och hämtade henne. Jag var ju 12 år då. Det hade dåligt hjärta och massa sjukdomar som var mycket svagare än jag förstod. Jag var lite envis och sådär. Hon sa, du måste vara försiktig för mamma är inte så stark. Det lyssnade jag inte på och förstod inte. Så det var väldigt abrupt och snabbt. Läkaren ringde på morgonen sen. De hämtade henne med ambulans. Jag tänkte, och hon sa där, ja Lars, jag kommer ju hem. Eller vi träffas imorgon om jag blir kvar på sjukhuset. Och läkaren ringde klockan 7. Mycket oviss, så var det var jag som svarade. Och så sa läkaren, ja, är det här? Ja, det är Lars det här, sa jag. Ja, sa han. Vi har jobbat i natt här med din mamma, men vi kunde inte rädda henne, sa han. Åt en liten 12-årig kille då. Så det var en jättestor chock. Som mitt livs svåraste ögonblick, absolut, var det. Var det det som gjorde att du kom ut i... narkotika så småningom? Ja, det var ju det. Jag hade ju ganska tryggt fram till det med söndagsskola och ja, som jag berättade då. Jag hade kompisar och var som en vanlig trygg och fin kille, men jag kunde inte förstå. Jag trodde mycket på Gud då, att han var god och snäll och hjälpte mig, och Jesus förstås bad vi ju till i sängen varje kväll då, mamma och jag, Gud som har vi barnen kär, kommer jag ihåg. Så det var ju väldigt snabbt slut. Pappa var inte riktigt lika, om man säger frälst, om jag uttrycker mig. Han trodde på Gud och var en bra, god, fin far, men mamma var väldigt speciell. Hon hade väldigt lätt att få kontakt och hjälpa människor. Ofta så var det ju folk hemma hos oss, lite halvtrasiga människor som... Ja, det var ju raggar och så kom ju sen då, innan mamma dog. Så det var ju såna här som hade spårat ur lite från sin kristna tro. Jag såg ju mamma påverka dem med Guds kärlek. Och, så att det var precis som att ta bort Gud ur huset på något vis när mamma dog. Och jag kommer ihåg, ja, på begravningen var ju hemskt också. Jag stod där och bara höll i pappa. Men det var intressant, för att en av dem som bar kistan med mamma, han sa att Gud lag dig i mitt hjärta, Lars. En fin man alltså. Jag ska berätta något kanske sen framöver, han betydde väldigt mycket. Så jag hade ju också bra kristna, trygga människor som försökte hjälpa oss. Och ja, men jag 12-13 år. Kolla lite efter tjejer börjar man ju, man blir uppåt sådär. Och jag var ju superblyg och osäker människa.
Så jag började på att dricka öl då med äldre kompisar. Och, ja, de köpte sprit också. Mm. Men jag kommer ihåg alltså, jag fick någon bitterhet mot Gud där under åren efter när mamma hade dött. Okay. Så jag stod och svor åt Gud så här alltså. Fattar inte hur jag kunde göra det med. Det var väl hårdhet som kom in i mitt hjärta. Mm. Och på det viset så fann jag ju då, drogerna var ju betydelsefulla. För då blev man ju lite säkrare och sådär. Och det är ju, tror jag, nästan än idag, osäkra ungdomar dricker för att de blir lite tuffare då. Ja. Ja. Så det var ju så jag kom ut i det här med droger. Okay. Ja. Så. Och det gick väldigt långt. Ja, det gjorde ju det. Tyvärr så hade jag ju större kompisar. Och jag var nära att dö till slut. Ja, jag flydde in i det här väldigt mycket. Ja. Och mina kompisar som jag umgicks med, åkte till Stockholm och köpte droger då. Och så såg jag att man kunde ta undan lite och pengar och tjäna och börja på sådär. Då växte jag in i en roll. Aha. Att liksom den här lilla osäkra grabben försvann någonstans. Och det var fruktansvärt för att det gick väldigt fort. Wow. Och ondskan tog över. Det är alltså väldigt mycket, vi ser ju idag ungdomar som lever i det livet fast mycket, mycket värre. Mm. Men det går fort alltså med droger och hitta en identitet som inte alls Gud hade planerat för mig. Så jag kom ju långt på sidan om hans trygghet jag hade i början där. Mm. Med pappa och mamma. Så. Ja, jag vet inte. Jag kan ju berätta det dramatiska som hände. Jag låg alltså intagen på mentalsjukhus flera år för att jag blev psykiskt sjuk. Och jag fick sådana här nojor som man säger. Och trodde poliser och folk var efter mig, så jag... Det fanns ju någon rädsla här som jag försökte hela tiden skylla över med den här droghanteringen. Men jag hade ju ett hjärta som ändå Gud hade rört vid. Ja. Så jag visste att jag, på något vis så tjänade jag, jag kallar det för djävulen, för det var ju det. Ja. Ondskan tog över och jag knarkade mer än de flesta, för jag flydde från den här kallelsen. Mm. En kallelse i mitt liv. Pappa och mamma hade ju bett att Gud skulle... Ja, ta hand om mig. Jag måste nog säga det också så här mitt i, att mamma och pappa kunde inte få barn. Nej, de var gifta 12 år och fick inga barn. Okay. Sen var det en sån här, någon missionär som kom från Australien som hade en stor flanellograf så här på korskyrkan och visade då olika skeden, Jesus skulle komma tillbaks där och allt sånt här. Va? Ja. Och det var jag förstår, en riktig gudsman, så jag fick mycket intryck av hans. Ja. Så att, nu svamlar jag lite, jag fick inte intryck, jag var inte ens född då. Men alltså, det får vi ju klippa bort då. När den här missionären bodde hos oss så sa han till pappa och mamma att, vad tyst det är, Greta, så hon har ingen barn. Nej, jag kan inte få barn, som jag är klen och svag och sjuk och så. Men innan han åkte så sa han så här, böj knä här, Martin och Greta. Okay. Och så tar han tungan. Alltså. Det var väldigt ovanligt. Det här har pappa berättat långt efteråt. Wow. När mamma till och med hade dött så berättade han hur jag kom till. Och då la han händerna på dem och sa så här, tala tungor och uttydde. Okay. Ni ska få en son, säger Herren, som jag ska använda i ändetiden. Någonting sånt. Och ja, det är gripande, för det blev ju så. Ja. Mamma var alltså gravid i 5:e månaden. Hon var uppe i Hälsingland och någon släkting där sa, vad tjock du är, Greta, du är väl inte gravid? Nej, jag kan inte få barn. Men hon drog sig till minnes den här profetian och den här mannen. Ja. Så hon undersöktes då på sjukhus, och då fanns jag där inne. Alltså. Wow. Var 5 månader låg där i mammas mage. Så det är en intressant bakgrund att Gud då planerar oss innan vi ligger i moderlivet. Mm. Så har Gud en plan för en Lars Myrberg då, och Lars Enarsson. som ju
ganska stora planer. Va? Ja. Så det blev ju... Fienden visste om det på något sätt. Mm. Så jag knarkade mer än alla. Ja. Och jag var den värsta, den trasigaste tror jag. Men jag hankade ju mig fram så jag hade ju pengar och sådär. Mm. Sen när jag låg på sjukhuset... Låg väl där nästan 2 år för olika nojor och jag var sjuk alltså. Mm. Så men det fanns en läkare i Sverige som hette Moltas Eriksson, känd för många äldre. Ja, han började på med drogbehandling. Okay. Och jag råkar hamna där då på Ulleråker här i Uppsala. Aha. Och ja, jag var ju en ganska omöjlig människa. Jag smet ut och tog droger och sådär ändå för att vara intagen. Så han sa det. Du Larsson, du är så dålig egentligen. Du måste förstå, du kanske inte klarar så länge till. Okay. Lever och njurar är förstörda. Mm. Så, ja, det kommer jag ihåg. Jag svor och slog igen dörren bara när jag skrevs ut sen då. Jag visste ju att jag var sjuk alltså i mina inorgan. Så jag knarkade ännu mer än någonsin. Och Eva då, som jag hade träffat min underbara fru, varit gifta 52 år nu. Gratulerar. Men vi träffade, ja det är verkligen värt att ge Gud mycket ära för. Alltså. Men i alla fall så vi knarkade mer än någonsin. Och även hon hade en tråkig bakgrund. Mm. Äktenskap och sånt här före. Hon var lika trasig som jag nästan. Mm. Så vi hittade varandra i det här då. Ja, just det. Men jag måste ta den bästa dagen i mitt liv nu lite extra. Mm. För att min absoluta lycka och alla människors absoluta lycka som bor i det här landet, det är att det finns ännu några gamla mormödrar och farmödrar och farfar och morfar som är kristna på det viset som de var. Min mormor, hon var jättekärleksfull och hon bad oerhört mycket. Ja. Långt efteråt så, det var ju hon som gjorde att jag blev frälst, jag ska snart berätta. Ja. Men långt efteråt så sa min pappa gifte om sig och jag fick en ny mamma. Okay. Och när jag hade blivit frälst så var det första frågan mormor, hur gjorde du? För jag visste att det var hennes böner. Ja. Jag har lärt mig det, sa hon. Att man måste be tills det går igenom. För Gud har lovat att han hör bön. Ja. Och det hade hon fått tag i. Och så hade Gud sagt att han skulle använda den här lilla trasiga pojken som var då. Ja. Så hon bad och bad. Och hennes bästa och människans viktigaste bön. Ja. Det vill jag säga. Ja. Det är den hon bad. Hon räckte sin hand så här, berättade mamma då. Ja. Mormor, alltså Elin i Knutby. Och så sa hon så här, far som far, visa Lars vad Jesus gjorde på korset. Visa Lars vad Jesus gjorde på korset, sa hon. Och det höll hon på med 5 år. 5 års tid. 5 års tid. Ja. Berätta. Och det fick hon bönesvar. Ja. Hur gick det till? Ja, det är det jag kommer fram till nu. Men det är väldigt intressant att säga bakgrunden. Ja. Och uppmuntran till alla mammor och pappor. Farmor och farfar. Gud, Israels Gud och vår Gud. Han är mäktig och han lyssnar när vi ber. Amen. Det visste mormor. Nu ska jag ta den här dramatiska natten då, 9 augusti. Okay. Jag var ju... mer eller mindre död, jag hade någon vecka kvar bara att leva. Mm. Så jag var förstörd invärtes och tankar och allting. Oj, oj, oj. Jag hade bråkat, eller vi hade bråkat, jag var svartsjuk och sjuk på det vis också. Så jag var inte snäll heller mot Eva. Okay. Det var makter som jag inte riktigt styrde över. Men här hade vi en lugn stund och jag hade fått tag på droger här och hade tagit droger, både hon och jag. Mm-hmm. Så vi hade väl lite av det mysiga man ändå kunde ha på något vis, någon avslappning. Men sen plötsligt, jag hade också 5 år tidigare när vi var i Spanien,
och var full, dragits ner av undervattensströmmar. Mm-hmm. Jag stod på en pir och ramlade i och var full. Mm. Och på vägen ner så kämpade jag och simmade. Mm. För jag kände att jag drogs undan, det var strömmar där. Och då lovade jag på något sätt, för jag visste att Gud hade någon sorts kallelse över mig. Alltså. Mm. Så jag sa, Gud, om du räddar mig nu så då ska jag känna det. Då får du ta mitt liv. Wow. Men det gjorde jag inte, va? Det var någon fransmän som drog upp mig. Okay. Och jag försökte berätta. Jag hade en upplevelse. Sluta. Jag berättade om Jesus. Jag fick förlåtelse. Lägg av. Sluta med det där. Och så jag tar lite brännvin igen här. Och jag gjorde det. Va? Jag kände att det var ingen som lyssnade. Men jag gjorde det där. Det var en helig stund när jag drogs ner. Va? Sen den 9 augusti. Så drog sig istället ut ur kroppen. Okej. Ganska märkligt. Ja. Men någon har berättat efteråt, även på sjukhus, att det var nog nära dödsögonblick. Mm. Mm. De trodde inte på vad jag berättade sen. Men, men det hände följande. Okay. Jag drogs ut ur kroppen. Ja. Och förstod egentligen inte hur sjuk jag var. Men jag satt uppe vid taket alltså. Mm-hmm. Och tittade ner på mig själv, som jag tittar på dig nu här. Mm. Så såg jag ju en människospillra. Sönderstuckna armar, 54 kilo vägde. Supersmal, döende. Mm. Så jag såg mig i någon sorts... Ja, jag förstod. Jag dör ju. Ja. Jag dör ju. Men det hade jag inte förstått. Mm-hmm. Så, alltså hur sjuk jag var, jag tänkte, det här fixar sig, tänker man ju när man håller på med droger. Va? Det ordnar sig, jag kan inte dö, tänkte man nästan. Ja. Men då förstod jag. Mm. Så då, jag vågade inte skrika alltså på Gud, för jag visste, nu går jag till helvetet, jag är förlorad. Jag visste det, jag såg mig själv att jag var förlorad. Men jag vet inte hur det kom sig. Jag tänkte, ropa på Gud nu. Vad ska jag då säga? Jag lovade ju honom förra gången. Ja, just det. Men jag gjorde det i alla fall. Från mitt innersta i hjärtat alltså. Så skrek jag så högt. Gud, hjälp! Det var alltså ett sånt nödrop. Så jag hörde det gick upp. Och jag såg på något sätt, va, att det var en reaktion. Gud fanns där uppe. Aha. Och han hörde mitt rop. Jag såg det. Okay. Jag kan inte säga, jag såg inte Gud direkt. Men jag visste att nu lyssnar han. Mm. Och sen så åkte jag in i kroppen. Så jag satt ju i kroppen igen. Hela jag, mitt medvetande. Ja, om det nu var min ande. Eller själva Lars satt där uppe. Mm. Och kom tillbaka till kroppen när jag ropade. Ja. Så åkte jag in i kroppen igen. Ja. Och... sen så bara öppnade jag ögonen så här. Och då såg jag de här tre korserna. Glöm inte bort att mormor hade bett 5 år. Nej. Varje natt. Just det. Isa Lars vad Jesus gjorde på kors. Oh. Och jag vågade alltså. Jag vågade då. Jag fattade inte hur. Men jag tänkte han hör i alla fall. Oh. Jag kom, nu sitter jag här. Jag vågade titta in i Jesu ögon. Oh. Jag förstod att han skulle säga... man tittar på dig, att han skulle säga, vad gjorde du liksom, hur kunde du förstå, du förstört till ditt liv. Men det fanns inget sånt, utan det kom bara kärlek strömma ut. Och då såg jag, förstod jag, det här är ganska svårt att berätta för alla, för att alla som tar emot Jesus blir frälsta. Va? Mm. Men jag såg att jag... den smutsiga knarkan här i Uppsala. De har förstört människors liv. Och mitt eget. Ja. Fast jag hade en bra bakgrund. Just det. Men jag såg att Gud. Han pratade med sin son. En gång i himlen. Så har Gud. Frågat sonen. Om alla människor. Jag älskar dem där nere på jorden. Och Jesus. Och jag kan gå ner och ta. Jag tar på mig. Deras straff. Jag såg att vad man än har gjort, vad du än har gjort som lyssnar, så har Jesus tagit på sig alla dina fel, alla dina synder, alla människor du har lurat. Eller om du är en präktig söndagsskolbarn, litet barn, så måste vi ändå få ett nytt hjärta. Mm. För människan är på väg bort från Gud. Just det.
Och jag bara skrek alltså. Jag såg, jag var ju trasig på alla möjliga sätt. Mm. Jag såg blodet hade runnit så här. Men ändå så fick jag sånt hopp när jag tittade på Jesus. Ja. Jag såg att det fanns ingenting mellan Gud och mig längre. Han hade tagit bort det. Ja. Fattar du, Lars? Ja. Ja. Han hade tagit bort det. Ja. Allt jag hade gjort. Och jag bara, jag tog i min hand så här. Ja. Det var ju inte mycket kraft i mig. Men ja. Ändå kom en kraft över mig. Ja. När jag tittade in där. Ja. Så jag skrek så här. Nu Satan! Är din tid slut i mitt liv? Och så la jag till det här. I Jesu namn! Wow! Det kom sån kraft ut ur mig. Ja. Det kom sån kraft ut ur mig. Så det var liksom alldeles ljus. Det var... Jag tror att det var demoner och krafter i mig. Mm. När jag skrek i Jesu namn. Ja. Jag slog ut så här. Och då var det så ljust. Alltså. Oj, kom jag till himlen direkt, tänkte jag. Det var sånt ljus. Ja. Och ett litet ljus där framför mig. Ingenting mot det här. Hela rummet var ljust. Ja. Så jag, men så tittade jag, så fanns jag ju kvar i kroppen. Och så var det precis som någon öppnade de här kanalen som finns hos oss. Ja. Så jag började gråta. Jag grät och grät och grät. Och sista gången jag hade gråtit, som jag minns, det var när jag var 12 år och jag såg att kistan sänktes ner av mamma. Ja. Då stängdes någonting i mitt hjärta. Ja, just det. Och, men den där mannen, gubben där, alltså, han hade bett för mig också. Han som var en av de här som bar kistan. Jag träffade honom sen. Okay. Jag kan berätta också, det blir lite långt vittnesbörd, men jag känner det kan vara viktigt att få med, för det här är sant allt jag säger. Ja. Det är Gud som har gjort det. Och 3 månader innan jag blev frälst då, 9 augusti 70 alltså, det var, då skulle jag gå och ta mitt liv. Mm-hmm. Jag hade druckit mycket och jag skulle gå och slänga mig för tåget. Okay. Och då gick jag över vid Pingstkyrkan här i Uppsala. Okay. Nu kom den här mannen som hade bett för mig. Okay. Gick förbi. Då sa han, Gud välsigna dig, Lars. Jag gjorde bara så här, klappade på axeln, bara gick han vidare. Han visste ju inte vad som var på gång. Nej. Förstod ingenting. Nej, nej. Men han hade också varit en av dem som hade bett alla år för mig i drogerna. Wow. Han sa så här, Gud lag dig i mitt hjärta. Mm. Och det tror jag är någonting som är oerhört dyrbart. Jag säger det till kristenheten idag, nu som lyssnar på det här vittnesbördet. Mm. Be att Gud lägger in människor i ditt hjärta som du kan bära. Just det. Det kan komma en på nytt födelse och Gud kan rädda dem. Ja. De kan få ett nytt hjärta. Tack och lov. Och det var så för mig alltså. Den 9 augusti, nu har jag ju berättat in det här, tycker jag allting då. Mm. 9 augusti när jag då blev frälst, då frågade jag Eva, ska jag be för dig också? Mm. Alltså, hon måste ha varit jättechockad, hon borde ha kunnat berätta lite här, men hon sa ungefär så här då, ja, om det är någonting som kan hjälpa. Jag hade faktiskt slagit henne någon timme tidigare. Så hon var ju jätterädd för mig. Ja, just det. Om det är någonting som kan hjälpa. Hon sa det. Hon såg att det var något nytt som kom i mina ögon. Ja, ja. Någon sorts kärlek. Just det. Jag såg det så när jag var med ung här. Äldstebröderna låg händerna på människor. Aha. Och så bad de för dem. Just det. Så gör det så Eva då. Okej. Okay. Och jag var så full med kraft på en gång. Va? Jag fick ett nytt liv rakt in i hjärtat. Just det. Jesus flyttade in med sin kraft. Så jag la händerna på Eva. Alltså. Ja. Och så, jag vet inte om jag skrek nog också. Jag bryter din makt, Satan, i Jesu namn, skrek jag. Och jag var ju absolut nyfrälst. Alltså. Ja, men ändå, tack vare min bakgrund, va? Och mina föräldrars bön, så förstod jag ungefär hur det kunde gå till. Och Eva berättade att hon kände bara en varm ström och gick ända ner till tårna. Sen gick vi upp och ställde oss i hallen där. Vi hade en spegel. En intressant sak var att det var en liten traktat.
Aha. Som det stod så här på nere i spegeln. Okay. Vi stod och grät och kramade om varann och grät ut. Hon har också haft mycket svårigheter, så vi grät ut tillsammans och har fått vår synd förlåtna. Och precis som öppna ett flöde och som kristallklart vatten som bara sköljde igenom våra hjärtan, och vi grät ut nöd. Och jag tror att Gud lagade mycket av våra sår här inne genom de tårarna. Och genom att mormor hade bett, fick se Jesus på korset. Jag lägger in här ett bibelord som har betytt kanske bland de viktigaste för mig. Ja. Står det Romarna 5 och 8. Ja. Gud bevisar, bevisar sin kärlek till oss. Där i, inuti det här mäktiga verket på korset. Där i att Jesus dog för oss medan vi ännu var syndare. Jag var ju den största syndaren. Men jag såg beviset i Jesu ögon. Jag har skrivit någon sång om det här. Jag ska fundera på att ge ord på lammspelet här. Jag ska ge ut den sången. Okay. Jesus, du öppnade mina ögon. Wow. Du rörde vid mitt hjärta med din hand. Ja. Din kärlek strömmade ut ur dina ögon. Ja. När på korset du mitt frusna hjärta vann. Så det är en liten kör. Den finns faktiskt med på en som heter Roland Utbults. Tyckte de var så bra som spelade in den. Ja. Nu splittrar jag mig lite här. Men det som är viktigt också, när man får en upplevelse vid korset. Just det. Och förstår Jesu kärlek och ser in vad det har kostat Gud att rädda oss. Just det. Då kan Gud sätta in ett nytt hjärta. Ja. Han tar ut stenhjärtat. Jag hade ett stenhjärta. Jag bråkade och till och med har slagit den jag älskade. Ja. I stenhjärtat. Jag var så långt borta från Gud. Ja. Men när jag fick se korset och fick se ut i Jesu ögon, då fick jag ett nytt hjärta. Wow. Jag fick ett nytt hjärta. Ja. Jag har ju jobbat med missbrukare och så sen. Jag kanske kommer lite till det på den här regnbågen som jag jobbar med. Men jag vill säga det att jag har, tack vare det, att jag såg djupet av Guds kärlek till mig. Ja. Så har jag inte behövt gå tillbaks, eller jag har inte fallit tillbaks till djävulen. Sen tror jag det hände något när jag skrek. Ja. Nu Satan, är din tid slut i mitt liv, i Jesu namn. Så det beror inte ett dugg. Jag var ju naturligtvis samma svaga människa. Det var bönesvar. Ja, jag var 100% bönesvar. Från din mormor som hade bett i 5 år. Ja. Varje natt. Ja, varje natt i 5 år. De sa åt henne, hon var ju liten och lite ämlig som man sa. Ja. Men morfar sa ju det då, att du måste vila, Eli. Ja. Nej, jag måste be för barn, Alltså. Det var jag och Eva då. Så den kommer det tillbaka. Vi kommer ju just från en fin helg, du och jag, Lars. Mm. Mm. Där vi har sökt Gud och sökt hans kärlek. Och ödmjukhet. Mm. Att vi förstår att vi måste ha hans hjälp nu. Men gör vi som mormor, då kan jag säga att då kommer Sverige att komma in i det som Gud har planerat för det här landet. Mm. Men det finns ingen annan väg. Nej. Det finns ingen annan väg. Nej. Om vi ödmjukar oss och ber, ja. Som du har, eller vi har på den här devisen, ord 7:14. Då kommer Gud hjälpa oss. Amen. Jag tror inte loppet är kört. Nej. Jag tror Gud älskar människorna i det här landet så mycket. Tack, så att han kan rädda dem. Så, ja. Och han är en Gud som svarar på bön. Ja. Sen så började du kunna, hur gick det till när du började hjälpa andra? Liksom? Du startade rehab för... Ja, det gjorde jag ju tillsammans med då min andlige far. Jaha. Som heter Göte Karlsson. Han är 90 år nu. Wow. Still going very strong, alltså i Gud. Han är han har alltid varit en gudsman. Hur länge dröjde det innan ni startade? Det var ett par år däremellan. Okay. Det var ju över 10 år faktiskt. Men vi började gå på något som heter RPK, rättspsykiatriska, där de undersöker folk. Okay. Som har gjort allvarliga brott. Okay. Stor sinnesundersökning. Mm. Så det är ju inga dunungar direkt. Nej. Som sitter där. Nej. Vi gick dit och vi berättade. Det var någon till som var med som hade blivit frälst.
jag säger som hade blivit så frälst som jag. Ja. Det, har, det finns ju bara en sorts frälsning. Ja, men på grund av inte ett dugg hade jag med det att göra. Men mormor bad så mycket. Så jag fick se det här korsdramat. Mm. Och jag fick se beviset på Guds kärlek till mig. Så det har hållit mig kvar alltså. Till det. I Jesus. Så med det vittnesbördet gick vi upp där. Och det var ju alltså mycket svåra människor. Okej. Okay. Vi höll inte på att få komma in i början, men då hörde de att ja, det var något diakonicenter här i Uppsala. Stadskyrkan hade något och också de försökte hjälpa människor. Då hörde de talas om den här Göte och Myrberg, då, Lars Myrberg, att det var sådana här som talade tungor och som tydligen kunde hjälpa människor på något sätt. Så vi fick gå upp dit och sen då så, ja det var 12 stycken där tror jag åt gången. Och vi kände så här, vi måste ha någonstans att ta hand om de här människorna. Det går inte bara, man kan inte bara bli frälst. Då måste man ha en mormor som ber länge. Ja. Så man har några föräldrar. Just det. Inom parentes, det som rörde vi mig väldigt mycket igår, var en kvinna med ett litet barn. Ja. 35 års ålder som ja. Gick fram på det här mötet då, var ja. På Life-arenan. Ja. Och sa det att Gud längtar efter att resa upp andliga fäder och mödrar. Ja. Men han har inte många. Nej. Min mormor är hos Herren. Jaha, precis. Vi är inte purunga, men vi har några bra år. Vi är vad jag vill försöka vara föräldrar som just ber. Just och så på samma sätt går mormors fotspår. Det. Mm. Så det är ju alltså, det är väldigt viktigt. Så när vi gick upp dit i det här RPK, jag går tillbaka till det. Ja. Då behövdes ett ställe där vi kunde ta hand om dem. Det var några ja. Vi bad för, men ja. Det gick inte igenom som mormor sa. Så de gick med, ja, fram och tillbaka så här. Så de fick inte den här uppenbarelsen om Guds kärlek på korset. Nej. Som det förvandlade. Det har tunnats ur. Paulus upplevelse på vägen till Damaskus. Ja. Där han kunde förstå. Inom parentes så står det så. Jag gör inga som helst anspråk. Men det var en som sa här nu att de som har sett Jesus som Paulus. Ja. Det kan vara en apostlakallelse. Ja, just för att han sa jag har fått Herren, från Herren undfått. Ja. Och jag har meddelat. Och ja. Då är man kallad innan man i moderlivet. Alla är ju kallade. Men det behövs gudsmän som har den kalibern. Oh. Att de känner Guds hjärta. Ja. Och lever med honom. Ja. För att det är också viktigt för landet. Ja. Mycket viktigt. Ja. Det kom ett budskap också om att Gud behöver resa upp sina profeter. Som inte tunnar ur budskapet. Alltså, nej, har korset och blodet med. Jesus. Där har vi det. I alla fall, nu jag fastnar så mycket i min berättelse, men det här med RPK då, ja. Där sa vi alltså, vi gick dit och det var en kille där, han var ledare för de här de som var intagna, ja. Och han blev frälst, han böjde sig och tog mot Jesus, okay. Och så sa han att han hade känt någonting, jag kände en frid, sa han, när ja. De här bröderna, Göte och Lars, som bad för mig. Och, ja. Kan vi inte göra så här? Vi måste hjälpa dem, sa han. Okay. Vi måste hjälpa dem. De är schyssta. Alla tyckte om oss. Ja, just det. Jesus var med oss. Ja, och inte, vi var inte perfekta, men Jesus var med oss verkligen. Ja. Alltså. Så då sa han så här, kan vi inte göra så? Kan få en handuppräckning på det, sa han. Och vad tänkte man, ska han säga nu? Ja, ni tror ju inte på Gud, sa han. Men de säger att Gud lyssnar på alla, även på syndare, sa han. Ja. Så kan vi inte få en handuppräckning. De behöver hjälp, de behöver ha något hem och något ställe, sa han. Ja. Kan vi inte be en minut innan vi somnar på kvällarna, grabbar? Är det någon som är med? Alla räckte upp hand. Alla 12 man räckte upp hand. Det var alltså de värsta syndarna, kanske inte värsta syndarna, men ja, de hade mördat människor. Ja. De var hårda. De hade stenhjärtan. Ja. Men de såg Jesus oss på något sätt. Alltså den här nya killen som hade tagit emot då. Ja. Så de sa det. Ja, okej. Okay. Vi gör det en minut då.
Hur ska man be? Ja, be Gud, hjälp de här, Lars och Göta, att de får ett ställe. Sa vi då. Ja, okej, det gör vi. Och det hade de gjort alltså. Och det gjorde de mangrann. Sen efter 14 dagar bara. Det här är oerhört märkligt. Ja. Hur Gud kan använda dem, det begriper jag inte än idag. Men det var nog ärligt med dem alltså. De var schyssta. Så då ringde det till den här Göte då. Ja. Då hade de ju hört talas om att vi hade alltså ja, en liten hjälpverksamhet. Så gott vi kunde. Mm. Fast Jesus var med oss. Vi tänkte att nu ska vi inta det här som vi kanske har lärt oss svårt. Vi ska ta det liksom. Vi hade ingen kraft alls i oss själva. Nej. Men Jesus var med, det visste vi. Han var med oss. Ja. Så då ringde de i alla fall en kväll till Göte och sa, ja, det här är från diakonistyrelsen. Vi vet ju att ni ber och att ni är sådana här tungtalare. Okay. Så vi tänkte, vi har ett hem här, det heter Annagården. Jaha. Det har blivit utdömt av brandmyndighet. Det ligger i Uppsala här, mitt nere vid ån, eller vackert ställe, var gammalt hus. Men det skulle behöva byggas om och så, för det var äldre människor som bodde där. Mm. Så vi har ett rivningskontrakt på det här, sa de. Vi har fått. Mm. Och vi tänkte så här, om vi ger er 10 000 i... 10 000 kronor i månaden till det här arbetet. 10 000 kronor i månaden från diakonistyrelsen. Ja. Om jag missar rätt så var det 10 000. Ja. Och så betalar vi kostnader. Det räcker ju inte till lön, men vi får en liten lön i alla fall då. Okay. Så vi fick det av diakonistyrelsen. Mm-hmm. Som man nu, jag har varit frälst så länge, så jag ser ju inte liksom att statskyrkan har, de har inte riktigt hittat den kraften. Mm. Och många kyrkor, vi har inte hittat den kraften som vi då hade. Mm. Vi hade kraft, för den heliga ande var med oss. Mm. Och hjälpte oss, därför att vi var så svaga. Va? Vi kunde inte själva liksom. Men det var oerhört mycket som hände. Vi fick det där stället och hade det i, jag tror det var, om det var 2 år, nästan 2 år. Sen fick vi av Uppsala hem, så fick vi hyra 2 radhuslägenheter. Mm. Vi tog hål mellan där, det var 2 5-år i Gottsunda på Petronbergsväg. Mm-hmm. Då var ju Gottsunda på väg att spåra ur riktigt. Va? Det var ju, det är ju nu ett sånt här område, ett riskområde i Sverige. Mm-hmm. Så att Gud är inte kvar på samma sätt som han var där på den här regnbågen. Nej. Där hade vi alltså under... Regnbågen, vad är det för något? Ja, regnbågen är ett namn som låter lite konstigt, men det är inte alltså det här New Age-regnbågen. Det eller? Nej, ja. Det förstår ni ju alla. Gud älskar men ju men de människor. Men ni började kalla ett arbete ja, för regnbågen? Vi gjorde det för det var någon gammal broder som hade fått det att ja, men regnbågen kan det heta, sa han. För att det står ju det i Bibeln här att när de kommer till er där då och blir frälsta som ni har blivit. Mm. Var en av de här, det var 75 äldre bedare som var med. Det var det som gjorde att det gick så bra. 75 bedare, ja. Vi startade föreningen regnbågen. Och det var bara bönetanter, det var vi noga med. Va? Att det var de som kunde be. Mm-hmm. Det var de, då visste man, är de med, då kommer Gud att hjälpa oss. Då kommer Gud att göra någonting. Så det var 75 bönetanter som gav sin lilla 50-lapp. De hade ju ingen jättepension. Mm. Men det gick alltså. Ja, det var ju bara Guds nåd. Och det här var utifrån Pingstkyrkan då? Ja, det var, vi fick ett andrahandsoffer av Pingstkyrkan också här i Uppsala. Mm. De var väldigt... bra inställning till oss då. Mm-hmm. Och de såg ju de här killarna som kom dit. De var ju alltid de som stod och prisade Gud. Tack för blodet Jesus. Tack för Golgata Jesus. Tack att jag har min synd förlåten. Så hörde man tanterna. Amen. Halleluja, hörde man tanterna. Så det var den kristendomen som var då. Va? Ja, just det. Och som det kunde inte fienden få bukt med, om man säger så. Det rådde han inte på. Så... om jag berättar en dag vad som gjorde, det här är ju bra att berätta också, för vi hade ungefär 20 killar som bodde där 1 år eller längre. Mm-hmm. Det var bra många fler som kom fram och tillbaks. Okay. Men vi hade alltså så hårda regler, mm-hmm. så att det är omöjligt för människor att uppfylla. Man fick lämna droger. Man fick inte ens röka, inte snusa, ingenting. Nej. Och man hade hjärtmedicin, så självklart då
Vi var inte dumma. Men vi ställde människan i en situation där man behöver Guds hjälp. Va? Just det. Och vi tog bara emot dem. De fick komma till oss, sitta och prata någon dag, var de med oss. Ja. Och så sa vi, nu går du ut och fortsätter ditt gamla liv. När du förstår att du är en syndare, det är inte ditt drogproblem som vi kan bota. Det är bara syndare som kan bli frälsta här på regnbågen. Ja. Vi botar inte narkomaner, utan Jesus frälser syndare. Ja. Och när du förstår det, att du behöver han. Ja. Och du behöver förlåtelse. Just och det. Kraft. Ja. Då kan du få bli en ny skapelse. En helt ny människa. Ja. Som kommer in här i hjärtat. Och ja. Det är Jesus. Ja. Så inte så där bara. Nu skämtar inte jag, va. Men många säger, räck upp din hand. Säg efter mig. Men den här Göte sa åt mig så här. Det, han har lärt mig oerhört mycket. Mm. Hoppas han får se det här på något vis. Ja. Då sa han så här, att vi kommer aldrig att tala om att du har blivit frälst, utan det måste du ha här inne. Just det. När du börjar vittna, nu har jag mött Jesus, det var som då Frank, backar jag upp dig. Frank Mangs också sa det alltid, säg ja. Aldrig till en människa att nu är du frälst. Nej. Det måste de själva få. Det vittnesbördet här inne, nu har jag blivit frälst. Det är hjärtats tro. Kommer ett nytt hjärta och Jesus flyttar in där, då vet man det, han som har gjort det. Du pratar om 20 stycken, var det 20 stycken som ni kunde hjälpa, eller hade ni oss 20 åt gången? Nej, vi hade, det var bara en 3-4 stycken. Några tjejer också var det ju. Men utav de här som bodde då, kanske var nog säkert över 100 på 10-årsperiod. Okay. Men utav dem var det 20 stycken som var där ett år eller i vissa fall något längre också. Ja. Men vi gjorde en, jag vill berätta för att det här måste vi lite hitta tillbaks till. Mm. Det går inte på lätten, som man säger. Och bli frälst, bara glida in på ett bananskal. Nej. Det är ett nytt liv och det måste man förstå. Att det, just det, det måste födas fram utifrån. Ja. Man får en uppenbarelse om vad Jesus har gjort. Ja. Så börjar vi dagen. Grabbarna fick upp klockan 7. De fick inte jobba. Första 3 månader fick de inte jobba. Nej, okej. Okay. Men många hade ju pension, så de hade ju lite försörjning. Sen kom vi på att har man tagit emot Jesus och blivit en ny skapelse, då kan man inte heller ta betalt för det gamla syndalivet. Så att staten ska betala för att jag är en knarkare. Va? Just det. Och det var ett stort steg. Det var jättemånga kristna som tyckte ni är tokiga. Mm. Så där radikal kan man inte vara. Nej, men vi sa det. Om de är nya människor. Ja. Då har Gud sagt det. De han tar hand om, de ska han också hjälpa. Och det gäller också. Ja. Man kan få jobb, man kan börja jobba och sköta sig och komma in i samhället. Så att efter 3 månader då. Mm. Vi började alltså med att vi hade varje morgon upp ur sängen. Bädda sängen. Och jag kan säga, jag har fått till och med en hinkvatten över mig. När de här grabbarna som knappt var frälsta. Mm. När jag sa att nu måste ni gå upp och nu måste ni bädda sängen. Vadå, stick härifrån liksom. Sluta inte, ta jag ton av dig. Gå ut härifrån. Amen, så jag, tack Jesus att du hjälper oss att förstå. Att du vill ha ordning. Du är ordningens Gud. Hjälp den här brodern. Ibland, i alla fall en gång vet jag säkert. Då var det en kille som gick in och hade en hinkvatten och bara slängde rakt över mig. Så jag var ju snäll, men vi hade regler som de visste. Mm, mm. Och det är väldigt bra. De hade ju inga regler alls, de här. Nej. Men efter, efter ett tag så gick det bra. De lärde sig bädda, de lärde sig tvätta kläder. De lärde sig vara nere i tid här och be klockan 7. Vi bad alltid en timme på morgonen, första. Då hade vi lärt oss av mormor. För morfar och mormor sa det. Måste böja för Gud. Måste lära att böja knä för Gud. Yes. Och då tänkte man ju, han har gett sitt liv. Så det lärde vi oss alla. Vi böjde knä. Och det första vi gjorde, så tackade vi Jesus 10 minuter för blodet. Som en metod. Ja. Som en metod, bara förståndsmässigt. Så här. Tacka för blodet, gör inget annat. Säg, tack Jesus för blodet. Tack Jesus för blodet. Tack Jesus för blodet.
Och när man gör det på minuter, då kommer Guds kraft, va? Oh. Fienden kan inte stå emot, det har vi lärt oss. Han kan inte stå emot. När man tackar för blodet, då bryts någonting i andevärlden. Så fienden släpper, alltså. Oh. Så de här grabbarna blev fria. Det var demoner som flög ut och, och när vi höll på så här. Mm. Sen så bad vi att tacka mycket för korset. Mycket för korset. Att du har gett ditt liv för oss människor. Jag har dött för mina synder. Och så märkte man så tydligt, va, när Jesus bröt igenom, när de började gråta, va, när de fick se det här. Just det. Och Jesus, tack att du dog för mig. Och då behövde man inte, sen var det självbärande på något vis. Man behövde inte tala om för dem. Sen var de nere 6:15 nästan och bad, du måste läsa Bibeln. Amen. Så att det var en inre bärighet och förvandling. Ja. Det står att Gud verkar både vilja och gärning. För att hans goda vilja ska ske. Men i det gamla hjärtat får man försöka lära sig. Och det går inte. Man håller ut ett tag. Men får man ett nytt hjärta. Det står att också fadern och sonen. Vi ska komma och ta vår boning i oss. Ja. Och det är det som gör att man blir en övervinnare. En segervinnare. Mm. Det kan man inte bli i det gamla köttet. Även om man gör så gott man kan. Det är väl det som Frank Mangs och de här riktiga gudsmännen var inne på. Mm. När Gud tar sin boning igen. Då kommer man ju tillbaka till samma som egentligen Adam och Eva hade. Relationen med Gud i lustgården. Mm. Så det är en destiny som jag tror Gud har lagt över Norden. Att vi ska uppfostra människor. Och Gud ska ge dem ett nytt hjärta och göra dem till nya skapelser. För Sverige har varit land, du sa det på möten här, den största pingstförsamlingen i världen låg i Stockholm. Då var Levi Petrus. Därifrån har vi fallit. Men Gud är mäktig att ta tillbaks oss till sin kraft och sin kärlek. Och förvandla det här landet. Vi har ju skickat mest missionärer per capita också, tror jag. Bland de mesta i alla fall. Ja, bland de mesta. Nu har jag berättat mycket här, men Ni fick hjälpa många människor där i alla fall som blev ordentligt förvandlade. De blev helt nya skapelser. Och de skapelser. Är bevarade och har varit använda av Gud alla dessa år. Alltså. Jag ska komma in på dig lite här nu, Lars. Nu ska jag försöka lugna ner mig. Jag blir så ivrig när jag kommer igång. Så. Men jag hörde någonting när din fru, som jag älskar väldigt mycket, Harriet, din fru, du också som jag har fått en bra fru. Hon sa det att Gud vill upprätta äktenskapen. Han vill upprätta männen. Och du är ju en gudsman. Du är en absolut gudsman som är kallad av Gud till att vara med i den här upprättelsen. Jag är också med. Jag har sagt till Gud, jag vill gärna vara med på något hörn och se vad du ska göra. Jag vill gärna vara med på något hörn och se vad du ska göra i det här landet. Och Gud har lovat att vi har fått 10 år till här att leva och vi ska vara med och se. Vi ska se vad Gud ska göra då. Amen. Och Gud, vi ska se det. Amen. Och det kommer också som du sa, jag vet att du håller på med någon bok här om familjen. Jag vet inte hur långt det har kommit eller så. Men jag glömmer aldrig när din fru var med där i Solnahallen och sa det att Gud måste upprätta ordningarna i familjen. Ja. Mannen, först Jesus, som är huvudet för sin församling. Sen står mannen i en lydnad inför honom. Just det. Ett ansvar, ett ansvar. Ja. Ansvar inför Gud. Ja. Och när Jesus är Herre i våra liv, just det, då kan vi se hur Gud formar våra familjer. Ja. Jag hade i mig, jag tänkte säga något nästan igår, men jag säger det nu på den här bönen, men om inte Gud får upprätta familjealtaren, då får vi inte det rätta genomslaget som kan förvandla Sverige. Så jag tror att vi som män då behöver ta det ansvaret. Ja. Det betyder inte, som din fru också sa, att vi är något tyranner, va? Nej. Men det är Guds ordningar. Just det. Det är Guds ordningar. Mm. Och när vi har frun som då, och vi backas upp av Gud tillsammans med våra olika egenskaper, karaktärsdrag, med barn, med kärlek
och så vidare, trygghet som skapas av Guds förhållandet, ja. då blir det då kan Sverige Gud, bli ett mönsterland. Låt oss få se det. Gud, låt oss få ja. Se det. Ja. Och de har blivit gifta de här också. Ja, det är de slutklämmen har... är ju så bra nu. Säkert måste du berätta. Ja, berätta. Ja, de här 20 männen alltså som bodde på det här regnbågen. Det var ju några kvinnor också som är också frälsta och okay. hade två lägenheter. Men de alltså, det är ju 40 år sedan ja. Många av de här blev frälsta. Det var på 80-talet, ja det är 40 år sedan alltså. Ja. 82 och sen ett par år framåt, 10 år hade vi det. Men de som blev frälsta då och gick igenom det här året. Ja. Vi gjorde någonting också väldigt bra. Och det glömde jag säga vad jag gjorde också när jag blev frälst. Det är också viktigt, mycket viktigt. Ja. Jag kastade bort allting som tillhörde ondskan. Just det. Som tillhörde djävulen. Ja. Jag hade ju sålt droger, så vi hade guld. Vi hade massa saker som de hade bytt till sig. Alltså, de hade kommit istället för droger. Så, jag hade, så jag gick kring alltså. Jag förstår inte, det måste ha varit mormors böner. Och mitt nya hjärta, så jag gick kring till flera guldsmeder här i stan. Jag gick till polisen och sa, jag blev frälst, jag vill bekänna. Jag har gjort det och det brottet, det och det. Och så kom de till mig och sa, det är så fantastiskt. Om du håller dig till pingstkyrkan och den där Jesus som de uttryckte sig då stryker vi sträck över det här. Så jag hade mycket som väntade alltså. Jag fick skyddstillsyn istället för fängelse. Okej. Okay. De lyssnade alltså. Just men det var ju Gud som var med. Ja. Och när vi då gjorde så här. Jag slängde bort nästan allting. Som var stulet. Jag hade en gammal nylonskjorta och någon bläser på byxor som man fått av pappa. Okay. Som var ärligt och riktigt. Det visste jag. Men det mesta slängde jag alltså. Ja. Jag slängde 12 stora säckar med stöldgods och grejer. Och det vi kände, vi bad och det vi kände, det ringde vi och gjorde upp och så. Men det var ingen som ville ha betalt. De tyckte det var så fantastiskt. Så att de förlät mig alltså. Okay. Och men det kändes jättebra för mig. Jag fick liksom sudda ut allting som jag hade gjort i mitt gamla liv. Ja. Men sen var det en grej, det här är viktigt. För att, vet ju det här med Akan. De intog Jeriko då i Israel. Ja. Och då var de lite styva i korken. Eller de, det här ordnar vi en lilla Aida. Vi skickar upp några tusen. Ja, så ska vi nog ta dem. Ja. Men vad de inte visste. Det var att det fanns synd i lägret. Just det. Och ja, det kan man ju säga mycket om. Det är en annan predikan. Men det, så länge det finns synd i lägret. Så har vi inte makt med fienden. Nej. Så jag gjorde så här. Det var jättekonstigt. Eva hade stulit en liten sån här elektronisk cigaretttändare. Den var bra att bränna hash med och sådär. Vi rötte ju hash också mellan varven. Så, men det var någon kärleksgåva lite från Eva till mig då. Jaha. Tyckte jag så. Jag fick för mig, den där kan jag ha kvar. Jag hade ju slutat röka. Jag skulle aldrig mer röka, det visste jag. Men det var liksom någon sorts kärlek. Ja. Det var ju bara dumt egentligen. Men sen, om det var andra eller tredje natten när vi skulle sova. Vi sov som bebisar, nyfödda barn, alltså hur tryggt som helst efter förändringen. Då kände jag vart en oro. Nästan så det kom in som demoner genom väggarna. Alltså. Vart en oerhörd oro. Ja. Jag tror ju absolut att det finns demoner av olika slag. Mm. Och andefurstar och sånt här. Jag tjänade ju dem alltså. Ja. De hjälpte mig att sälja droger. Men i alla fall, jag kände att det kom in en oro. Jag kände, oj, nu är det jobbigt. Så, men, vad är det? Men då visste jag på en gång, det är tändaren. Men det har gömt sig här under säng. Därför predikar jag. Predikar många ställen i Ryssland, Makan och den här tändaren. Att det går inte att bli frälst om man vill spara något. Va? Nej. Det är klart man blir frälst, men du kan inte bli bevarad och bryta igenom. Nej. Och få det liv som Gud har tänkt. Nej. Så då tog jag att det är tändaren, så jag har den kvar. Jag kan inte ha den kvar. Då började jag öppna fönstret så här, så kom jag ihåg. Jag tog den där tändaren och så började jag slänga ut. Hörru du satan, så har du tagit allting, så ta den här också. Så här. Och slängde jag ut. Och så började jag bara gråta. Jag blev så Guds ande, det bara kom in. Alltså. Helt oerhört. Ja. Naturligtvis så
pratar man inte med Satan, men jag förstod inte bättre. Men Gud, jag tar inte ton och tror att jag kan slå några utav de stora krafterna. Demonerna är oss underordnade om vi befinner oss i Jesus. Men man talar inte till Satan på det viset. Så det vet Gud också. Men det var så, det tillhörde hans rike. Ja. Så han fick tillbaka det. Ja. Jag vill inte ha med hans rike att göra. Och det var en av de grejer som jag tror. Sådana här saker betyder mycket för mig. Jag glömmer dem aldrig bort, att det var betydelse i mitt liv. Va? Det är ju inte på att jag är speciellt stark eller vi var duktiga på regnbågen, men vi förstod att Jesus hade vunnit seger på korset. Va? På korset vann han. Det var Gud som i Jesus avväpnade andevärldens första och väldigheter och lät dem stå till skam öppet inför Gud. Gud har inte problem med fiender. Det är vi som har problem med köttet som vill att fienden ska hålla på lite. Eller vårt köttliga begärelse. Det där har varit mycket på en gång. Men det fungerar så att när man ger sitt liv helhjärtat. Och Gud längtar efter att ta första platsen. Jag böjer mig där vid sängen varje morgon och säger: jag söker dig först nu, Fader. Hjälp mig idag. Och det han kräver inte det, men jag vill det alltså. Du får göra vad du vill med ditt liv. Men om vi ska se ett förvandlat Sverige och Gud får makten i våra liv. Ni fick vara med och fostra 20 stycken gudsmän på detta sätt. Jag tror jag glömde slutklämmen ändå. För det är så, de här männen alltså, de gifte sig för ungefär 40 år sedan. Utav 20 man, 20 man, så är det 17 stycken som idag är gifta med samma fru. Två är döda, en är skild. Två är döda, en är skild. Men 17 stycken är gifta med samma fru. Därför så vet jag, det din fru sa, det borde Sverige lyssna mycket mera på. När det finns ett altar i hemmet, när mannen och frun söker Gud tillsammans. Just det. Då har Gud lovat att förändra det här landet. Han har lovat det. Du har själv sagt det här, Andra krönikeboken. 7:14. Det är där vi ska få se en förändring utifrån hemmet och familjen. Ja. Nu ska jag säga en bra grej som faktiskt Ulf Ekman har sagt. Okay. Jag håller inte med om allt han gör och har gjort. Men han sa en bra grej. Och det säger vi också nu inför Gud här. Att ska man vända en stor tanker, så en stor båt som går åt fel, det tar lång tid, så. Men om man har vänt halva nästan, som vi har gjort nu, då kan man inte vända tillbaks igen och börja släppa in fiender ombord. Fiender ombord. Det är varning på det. Ni kan inte umgås med människor som inte vill lämna främmande religioner och makter. Nej. Då får vi med. Då kan vi inte vända skeppet. Nej, just det. Så det är en varning som jag lägger in här. Inte för att jag, så säger Lars liksom, utan så säger Herren. Jag vill ha första platsen. Just det. Och då kan det jag vända skeppet. Det måste vara rent. Ja. Annars så kommer det inte att fungera. Nej, nej. Och vi kan ha, ekumenik är jättebra, men jag ska säga så här också, den här båten nu, kommer jag tänka på nyss. I arken, där Gud lät Noa bygga en ark, där inte ens djuren har bråkat. Det är ju det som John nu sa igår. Vi söker inte ekumenik, med människor som har en annan tro, går åt ett annat håll. Nej. Det gör vi inte. Och det, för Gud är inte med då. Nej. Men om vi kommer in i arken och Jesus blir Herre. Just det. Då är vi skyddade. Ja, precis. Utanför i syndafloden kan vi inte gå och fiska. Nej. Utan vi måste befinna oss i arken. Jag hörde en gammal sång någon gång. Kom in i Guds ark. Och det är också en sak. Sverige är destinerat för att, ja, som vår broder Brudeli här har sagt, att gå ner genom Europa mot Israel. Just det. Sen är det väldigt viktigt att det är Abrahams, Isaks och Jakobs Gud som vi pratar om hela tiden. Det finns ingen annan Gud. Nej. Finns ingen annan Gud. Nej. Nej, det är bara han. Amen. Så att om vi inte vill, vi har ju en liten grupp här precis, brukar sitta i soffan med några här.
på fredagar. Mm. Där vi då ber och ber för Israel mycket. Mm. Firar en enklare shabbatmåltid. Mm. Och vi har lördagen nu som en vila istället för söndagen. Amen. Så att vi gör det. Jag förstod att Jesus är judarnas konung. Inte, och han är också Sveriges konung. Ja, just det. Eller på väg att bli då på riktigt igen. Ja. Så att vår kameraman här, Stefan, som också känner, jag måste nog säga det här med då. Ursäkta om jag pratar på, men vi var faktiskt med om någonting som heter Hebrew Home och Herrens vingård. Mm. Någonting som heter Falketorp förra helgen. Mm. En toppen helg, en av de bättre jag varit med om på flera år. Mm. I alla fall efter covid här. Mm. Då var det, du nämnde också här i ditt band fredags, bibeltrogna vänner. Mm. Har en kursgård som heter Falkegård. Okay. Den ligger vid Norrtälje. Eller Norrköping. Norrköping är det, va? Ja, just det. Ja. Och där var vi. Och det fantastiska som jag såg där, det var ju alltså människor då, de är inte judaister, men de är alltså människor som välsignar judar. Mm. Det finns ju Talmud som är lite svårt, och det är inte kanske allt som är från Gud där, men hela lagen, profeterna och hela Bibeln som du också har lärt mig väldigt tydligt. Mm. Det är Guds ord från första bokstaven till sista. Aha. Det ska vi inte ändra på. Nej, och det, men där, det var så fantastiskt bra alltså. För där såg jag familjer. Det var en gammal gubbe där som hade en stor basgitarr där och spelade på. Han var någon kommunalman. Mm-hmm. Han och hans fru var där, det var de äldre då. Mm. Och sen var det små barn också. Mm. Och jag satt och lekte med Lego och grejer med barn alltså. Mm. Mm. Precis en sån familj som din fru pratade om. Wow. Och som jag såg när jag var i Galileen för något år sedan. Jag såg judar. Smågrabbarna kanske var något år bara, sen satt de i ordning så här, och pappan och mamman satt där. Jag tänkte, så här var Sverige nästan på 50-talet. Ja. Fanns ordning, va? Mm. Mm. Så nu fick jag det sagt också, eller fick Gud det sagt, tror jag. Det är väldigt viktigt att man förstår att om vi inte börjar välsigna Israel, då står det att då kan vi vara kvar under förbannelse. Ja. Väldigt svårt för Gud att få in hela sin vilja. Så jag gör det helhjärtat. Jag står upp för Israels Gud. Och jag älskar judarnas konung. Tack mest av alla tack personer som har funnits på den här jorden. Amen. Amen. Så det ska vi fortsätta med, Lars. Ja, tack. Där måste man komma till insikt med. Men ja, det går väldigt bra att lyssna på. Du har väldigt bra undervisning på YouTube. De här bönskolorna och grejer. Men det handlar mycket om ett sunt och ödmjukt, att vi ödmjukar oss under Israel. Amen. Och låter Israels Gud hjälpa oss. Halleluja. Så. Vad skulle du vilja säga var både positivt och sådär om din tid på Livets Ord? Du var med där nästan från början. Ja, vi var med 20 år där. Okej. Vad var det som du lärde dig utifrån den perioden, kan man säga, ja, att du liksom kom tillbaka sen till det som du hade från början? Ja. För jag tror det här är viktigt för folk att, ja, att idag hitta rätt. Ja. Att man, att det blir det här med korsets, ja, vad ska man säga, uppenbarelsen av korset, ja, som, ja, som blir centrum. Ja. Så att vi inte försöker att bygga upp vår egen styrka på något sätt, utan att kapitulera för det. Men det där skulle jag vilja att du lägger ut lite grann. Ja. Jag skulle nästan behöva ett program till, för jag har alltså inte säga mycket, väldigt mycket bra har skett, men också saker där vi kom, jag skulle kunna uttrycka så att universums centrum, anser jag, det är korset på Golgata. Mm. Det är hela universum före och efter, det handlar om återlösningen. Just det. Och det kom inte riktigt i centrum. Jag tog min första dag på Livets Ord. Mm. Nu säger jag det här i all ödmjukhet. Jag har ingen anledning att tala illa om människor. Mm. Men jag vet att makter
som finns idag, de vill ta bort oss från det här centrala. Just det. Och det kan man säga, det måste jag säga någonting mot. Mm. För det har jag en uppgift från Gud att tala om korset. Mm. Så när jag började bibelskolan första dagen där, då tänkte man ju, här, de kan ju mycket liksom. Jag har varit präst på det här gamla sättet, man hörde att det hände mycket och folk blev helade och demoner flög ut och alla skulle bli helade och så vidare. Och jag tänkte, ja, det här vill jag ha. Jag vill ha det också, lägga till. Jag hade ju en trygghet med Gud och Jesus var Herre. Mm. Men då på första lektionen, då var det så här att jag kom ju dit då och Eva gick året efter. Mm. Men då var det några yngre där som började med bön. Mm. Och de sa så här, ta inte illa vid dig nu om du är livets ordare eller om du är i trosrörelsen. Men jag reagerade. Vi gör som vi brukar, sa de. Då hade de haft någon vecka, jag kom in lite sent. Då. Mm. Så, och då började alla, ja, vadå, tänkte jag. Så hörde alla börja tala tungor, någonting oerhört. Alltså så här oerhört starkt, det var ett enda sål. Och det var en väldigt kraft, kände jag. Va? Mm. Så och jag tänkte, oj, det här är man inte riktigt van med. Mm. Jag bad ju mycket med förstånd och tacka Jesus och så här va. Men så jag frågade en tjej som ledde, vad ber vi för? Jag är inte riktigt hemma på det här, så jag, ursäkta, jag talade ju tungor också. Och talade väl lite tungor då, så hon hörde att jag också gjorde det. Ja, vad ber vi om? Vad är det? Ja, det vet jag inte, kör på bara, så kör på bara. Kör på bara, det var ju flödet bara. Jaha, tänkte jag, konstigt, vet man inte vad man ber för? Ingen verkar veta. Det var en liten förvirring. Alltså jag säger inte elakt, men det verkade som att om man hade kunnat veta lite mera och inte bara tala tungor. Jag skulle kunna gå framåt något år. Jag lärde mig jättemycket om Guds ord på bibelskolan under det här mitt första år. Men jag hade min egen bön när jag kom hem och tackade Jesus. För det kände, det var en tacksamhet från mitt hjärta till Jesus. Just det. Så det kunde jag inte låta bli. Nej. Jag tackade Jesus. Och det, när jag var då i Livets Ords gängerna, när vi bad, så var det mycket krig. Vi bad mycket för saker. Sen var det ju, strukturerade vi ju och bad för att Gud skulle öppna Ryssland och sånt här. Men man sa så här, och det har jag faktiskt, det måste jag säga. Man sa att när Jesus dog på korset, det kallas för JDS-läran. Jag kan inte den så jättebra. Men jag uppfattar det så här, och jag har en bok här av en som heter E.W. Kenyon, tror han hette. Det var liksom ett lite av ett tillägg till Bibeln, kan man säga. Det är det här vi har nu. Och han sa så här, den här läraren. Det är inte jättelätt att säga det, för många upplever som kritik. Men det här är min personliga uppfattning som Gud har visat mig. När Jesus stod på korset så var inte det riktigt nog. Men det står, som jag citerar här, det var Gud som i Kristus på korset, alltså försonade. Han avväpnade andevärldens första väldigheter. Ja. Så att det skedde på korset, det hade jag ju lärt mig i Pingstkyrkan också. Och det visste jag att det var så. Men sen så gick Jesus och blev förd ner i dödsriket. Fast det var ju inte dödsriket, det var ju så. Han gick ju ner och proklamerade vad som hade hänt där. Vad som hände alla de här 3 dagarna, det tänker inte jag ens försöka ge mig ut i. Men vi var i honom, mänskligheten var i honom då. Så den pånyttfödda människan, när vi blir pånyttfödda, då går vi med Jesus en sväng, om man säger, man uttrycker slarvigt, en tur 3 dygn ner i helvetet. Jag har sett någon film om en som heter Carman, som var väldigt populär då. Man såg hur liksom djävulen satt där och skrattade. Och så kom Jesus ner där. Sen efter 3 dygn så gick han fram och tog nycklarna av djävulen. Och alla demoner liksom, ja,
böjdes och så här, va. Och, men enligt trosläran så var alltså varje människa som tar emot Jesus har varit med Jesus. Det står att samma kraft som uppväckte Jesus från de döda nere i helvetet då. Mm. Fast inte någon har varit där än. Så att, men det har jag kommit på sen. Men alltså det var då den kraften, den finns i oss alltså. Okay. Den bor i oss. Okay. Samma kraft som uppväckte Jesus från de döda efter att han har övervunnit alla makter och första och väldigheter. Mm. Vilket inte heller är riktigt sant. För det står att Gud håller på och lägger dem under Jesus. Mm. Han har avväpnat dem, men de är inte bundna och är övervunna. De har ett spelrum på jorden. Ja, just det. Det ser vi också. Mm. Men alltså det blir en överbetoning på, och då börjar man säga vi ska ta det. Mm. Och det är väldigt farligt, har Gud sagt. Mm. Det är väldigt farligt. Mm. Mm. Vi ska ta det. Det gör inte jag nu. Men alla har gjort det här med goda intentioner och så vidare. Mm. Men jag har inte sett jättestora resultat av att vi kunde ta det här landet. Landet är mycket, mycket allvarligt i händerna på främmande makter, alltså andemakter. Så vi har misslyckats kapitalt. Och Gud har sagt åt mig, vi tog bort försoningsverket ur förkunnelsen. Mm. Och ersätter den med att vi ska ta det. Mm. Och det är vi som är, det finns till och med kyrkor här i stan som jag ibland går till. Som säger att Jesus, han finns i himlen. Och nu har han överlåtit till oss att inta landet. Ja. Och då tänker jag så här, jag kan inte frälsa någon. Nej. Utan Jesus måste komma och ge nöd och ta ut det gamla stenhjärtat. Och Gud måste visa vad Jesus gjorde på korset. Som min mormor bad. Just det. Så den läran är felaktig. Den blir fel betoning. Mm. Okay. Så att Jesus vann på korset. Mm. På korset. När hans blod rann ut. Då var betalningen klar. Mm. Ja, just det. Och därigenom öppnade han på korset en väg. Det är talet om korset som måste tillbaks. Det är det som är Guds kraft. Mm. Inte talet om vad Jesus gjorde med djävulen i helvetet. Han har inte varit där. Det har inte varit öppet. Ja, just det. Där ska djävulen kastas. Så att det bygger på en grund som alltså, inte är riktigt stabil. Jesus sa ju på korset, det är fullbordat. Ja, ja, ja. Innan han, precis när han dog så sa han, nu är det fullbordat, och så gav han upp andan. Så då är det ingenting mer han måste fullborda efter nej, det. Nej, nej. Som ett resultat av det ska Gud lägga hans fiender under hans fötter. Mm. Och fienden ska bindas och småningom hamna i helvetet. Så. Och de som då, kanske också, det är en väldig varning. De som håller fast i den läran att vi ska ta det. Vi överför en prestationsångest till människor. Ja, just det. För min ångest tog slut på korset. Ja. För Jesus, han har gjort allt. Sen när vi söker honom, kan det står också ett bibelord. De som drivas av Guds ande är Guds barn. Ja. Det vet jag. Ja. Tror vi Romarbrevet 8:14 tror jag. Ja. Så att jag har också mycket svårt, det måste jag säga då, kanske om det blir till sist här. Jag vill inte tala illa om Livets ord mer. Men till sist måste jag säga att alla ekumeniska strävanden, de kan inte den helige ande backa upp. Det är helt omöjligt. Mm. När vi säger att Gud tar bort de här orden, till exempel om homosexualitet, om lesbiskhet, om den här genuspedagogiken som man inför i skolan, att små barn ska bestämma vilket kön de tillhör. Då har andemakterna kommit så långt. De till och med framträder i talarstolar idag. Mm. Och vi kan ropa till Gud. Om inte det kommer bort och vi omvänder oss, just det. Då kan inte Gud välsigna och hjälpa oss. Han kan bara verka efter vad han har sagt i sitt ord. Ja. Och det är inte jag som säger att nu måste ni göra som Lars säger. Utan
Vi måste vända tillbaks till Guds ord. Det här är den absoluta auktoriteten. Det som står inom de här pärmarna. Ja. Där är vi trygga och säkra, som du också har sagt. Så, klippan. Ja, klippan Kristus. Så det är både lite ris och rot. Det är klart att jag har varit i fängelse tillsammans med Carl Gustaf Severin. Jag reste många år faktiskt. Och för att ära Gud så har jag sett mellan 5 000 och 10 000 fångar ta emot Jesus. Mm. Då har jag bara berättat om vad Jesus gjorde på korset och min mormors böner i huvudsak. Mm. Mm. Så det är alltså det som vi måste komma tillbaks till. Och det, det är den förkunnelsen. Ja. Jag skulle korset säga någon... i centrum. Ja, korset i centrum. Och vad Jesus gjorde där som vi tar emot i tro och vilar i detta. Inte att vi ska göra någonting sedan. Nej. Som en miniatyr kopia som ska besegra djävulen. Utan det är det Jesus har gjort det. Ja. Underbart. Men vi tror att det finns hopp. Absolut, absolut. Alltså, jag fick tag eller kom ihåg den här gamla kören om nåd det finns för varje skuld du har. Blod som varje syndafläck borttar. Och det gäller kraft som seger giver alla dagar för dig och för mig. Och det gäller alltså för oss. Men det finns också den försoningen för för att alla, den blodröda synden över detta land. Ja. Att vi kan få rening genom, genom Jesu blod. Mm. Tack Lars. Blodtaget att... Sverige och Norden. Amen. Det. Tack Lars för Lars. Underbara vittnesbörd. Mm. Ja. Vi har en underbar seger som väntar. Ja. När vi vänder åter till de här, till de här grunden. Ja. Som vi var på väg att tappa ett tag. Ja. Men vi, när vi får den helige ande vill måla fram Jesus på korset och det han gjorde. Ja. Amen. Välsignade Lars, tack. Tack så mycket, tack så mycket. Jag känner jag vill lägga till också att Gud rör sitt folk i Sverige efter den här konferensen oerhört starkt. Gud har öppnat en dörr. Amen. Gud har öppnat en dörr. Så det som har varit fel kan man omvända sig ifrån. Halleluja. Och det är det som det här syftar till. Inte att jag säger det här har stora fel. Men om du inte har frid med Gud. Så skulle jag vilja säga vid korset finns rum för dig. Amen. I korset finns rum för dig. Miljoner där står. Men plats finns ändå. Ja, vid korset finns rum för dig. Det är det jag vill avsluta det här med. Amen. Amen. Tack. Ja, kära lyssnare, då har du hört ett ganska långt mitt vittnesbörd och vi har haft det väldigt trevligt här, Lars och jag, att berätta vad Gud har gjort. Men det vore ju väldigt märkligt om vi skulle avsluta på det här viset. Jag vet att många har känt så här att de hört ett långt vittnesbörd hur fantastiskt det var när jag blev frälst. Men det är ju exakt samma frälsning. Vi växte ju upp i det här regnbågen och vi sökte Gud på ett ganska långt, flera års tid tillsammans. Men du kanske har ett liv nu som är väldigt trasigt. Du kanske har ett ganska bra liv. Men det viktigaste är att man tar emot det här erbjudandet om att bli räddad. Som Bibeln säger, undan den kommande vredesdomen. Vi ser ju hur vår värld, även Sverige. Det finns ju mycket att vara oroad och rädd för utvecklingen som sker. Men det avgörande genombrottet för människan, det kom alltså när Gud offrade sin egen son för att rädda alla människor. Och du är ju en av dem. Så ditt livs viktigaste beslut kanske du har ogjort. Du kanske tänker, ja men sådär frälst och sådär
dålig som han var och så där mycket bön och så, det blir nog svårt för mig. Men det är väldigt viktigt att du förstår att Jesus är din personliga frälsare. Han älskar dig personligen. Han vet allt om dig från dag ett du föddes. Och till och med dina föräldrar känner han. Och det står att han kom för att uppsöka och frälsa det som var förlorat. Man behöver inte vara förlorad och gå mot en osäker framtid borta från Gud. Därför att Jesus kom för att uppsöka och frälsa alla människor. Och han är individuell. Han byter ditt hjärtas oro, ångest, även sjukdomar. Han kan göra allt. Det som är omöjligt för människor, det är möjligt för Gud. Det är därför jag sitter här. Jag har inte gjort det här. Det är Guds nåd. Så det är nåd som det handlar om. Och jag lärde mig en väldigt enkel sak. Om man varit missbrukare så måste man hålla sig oerhört nära Jesus. Och det måste man göra ändå om man vill ha ut ett liv som han har planerat. Men det finns ett bibelord som jag skulle vilja säga för dig nu som lyssnar. Vem du än är. Det är mycket enkel och mycket säker och trygg bibelord. Som alla kan gå in i och hitta. Allt du behöver finns i det bibelordet. Och det står i Johannes 1:12. Du har ju säkert någon gammal bibel där hemma som du kan damma av. Eller man kan ha bibeln i telefon. Det är en väldigt viktig vers. För att är man förlorad och har andra makter som vill förstöra ens liv. Och kanske slutet blir att man går förlorad bort från Gud. Eller kanske, det blir tyvärr så. Då är det väldigt skönt att kunna luta sig mot Gud. Han ska göra det. Det är hans kärlek som ska förvandla. Det gjorde han med mig. Och det står då så här. Vad är det man ska göra? Ja, man bekänner att man är en syndare. Det är bara syndare som kan bli frälsta. Du kanske inte tycker att du har syndat så mycket. Men genom Adam och Evas synd så föll människan bort under ur Guds beskydd. Och den här världen, den är fylld av fiender. Djävulen bor på den här jorden. Men Guds son kom hit för att friköpa oss. Och då står det här bibelordet då. Steg ett alltså för dig. Att du förstår att du behöver ta emot Jesus och få ett nytt liv. Du kanske inte förstår, du är ju inte lika stor syndare som mig, tror man. Men alla har syndat, står det. Genom Adams fall så är vi alla syndare. Och de blir rättfärdiggjorda, så man får del av Guds rättfärdighet och liv igen. Utav Jesu försoning och hans blod. Det tvättar den bort, det här syndalivet. 1:12 säger så här. Men åt alla, det är alltså du. Alla betyder alla, det är hur du än vänder på det. Som tog emot honom. Får makt att bli Guds barn. Man får det alltså. Utav Gud så får man en makt, en kraft som är starkare än de här andra krafterna. Jag som satt fast så hårt, det hörde du och jag är här idag. Så man får en väldig makt. Det är en väldig makt att ta emot Jesus. Han har en väldig makt, Jesus. Så han kan göra så att ditt hjärta blir fyllt av Guds frid igen. Precis som Adam och Eva hade. Så det enkla man gör, ta emot Jesus och säg så här bara. Men nu måste jag ju, om du inte vågar be, du kan ju be precis som mig då. Men du gör det av hjärtat, inte bara rabblar. Utan du tänker, nu gör jag det här. Om du inte är redo nu så vänta ett tag. Gör det ikväll när du är ensam kanske. Eller när det passar dig. Men då ber du så här. Jesus, jag tar emot dig nu som min personliga frälsare och räddare och herre i mitt liv. Du ska börja bestämma över mig nu. Du har ett bättre liv för mig. Du har frid från Gud att komma in i mitt oroliga hjärta.
Och du kan också göra mig till en bra lärjunge. Jag vill följa dig, Jesus. Jag tänker hur Sverige var förut. Och jag vill ha den sortens liv, den trygghet och den kärlek som bara finns hos dig, Gud. Så jag tar emot dig. Och jag ber dig, Jesus, förlåt mig mina synder och rena mig med ditt blod. Och ge mig tillbaks Guds rättfärdighet rakt in i mitt hjärta. Jag ber den här bönen nu. Och tackar dig, Jesus. Nu kommer jag växa tillsammans med dig och bli riktigt frälst och börja tjäna dig. Tack att du har hört min bön, Jesus. Amen. Amen.